Katarsch på er! Det här var 16:e nyhetsprogram. Vi börjar faktiskt bli ett rejält gäng nu, va? Ja, visst är det så. Vi har haft många roliga artister som har kommit hit. Och vi vill gärna ha flera. Jag med. Ja. Vill du påverka på våra program så skicka inte flaskpost till borgmästaren. Det visade sig inte vara lika effektivt som vi hade trott tidigare. Istället så kan du mejla oss på den här länken. info@katarsch.se. Den är mycket lättare och bättre. Ja. Men, var börjar vi? Vilka stjärnor ska vi välja först? Oh, får jag bestämma? Ja, okej då. Ja, jag tycker vi ska välja Doris. Hon var ju ändå först. Här kom hon i en inspelning för 3 år sedan. Var med mig allt som livet ger och allting som du kring dig ser. Ge bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, för vet du vad? Björn känns jag ju ingen glad. Var nöjd med livet som vi lever här. Känn en doft av kärleken. Den sveper tyst förbi. Visst, hon har allt hon vill. Jag har saker som får dig att undra om jag någonsin kan drömma om fler. Vill du ha en manik? Ja, 100. Men vadå? Jag vill ha något mer. Allt är sant här utan tvekan slut. Här kommer fiolbusarna från Tyresö kulturskola. Fiolbusarna var ju också för 3 år sedan, liksom nästa uppträdande. Men nu är det ett gäng från kulturskolan i Huddinge som vi får möta. Här kommer de. Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. Should the sky be filled with fire and smoke? Keep watching over Dublin's sun. Skulle vara kul om någon kunde komma tillbaka. Ja, hon sjunger ju verkligen så fint här. Alltså man får ju gåshud på armarna. Ja, ja. Nu kanske vi vidare oss till nästa framträdande. Här kommer Huddinge-gänget. Sån hade varit här, men också annat. Här kommer dans med elever från Step In dansstudio i Tyresö. Uppträdande är från Krabatens värld. Everyone.
Kul med dans. Här kommer något helt annat. Tjejen kunde verkligen spela. Vi har haft två Bengtssons här på Kravatens värld. Syskon faktiskt. Nästa vecka får du möta lillebror Konrad. Tvärflöjt spelar han. Ja, nu är det dags för veckans trix tycker jag. Du har så många smicker och välkommen till veckans speciella trick. Veckans speciella trick. Idag känner vi lite ensam och har inga vänner här. Så vi har lite så här. Åh, vad jag saknar det här. Niklas, alltså... Ingen vill vara med dig. Magiska Micke, du är den jobbigaste människan jag har känt. Jag är här hela tiden. Gå inte! Så Magiska Micke och välkommen till veckans speciella trick. Veckans speciella trick. Hallå där alla katatchare, idag är det min tur att göra bakom kameran. Så det jag brukar göra på Krabatens Nyhet är att jag brukar sköta ljudet, jag brukar sköta kameran och bara allt möjligt som man gör när man jobbar bakom kameran helt enkelt. Det kan vara allt ifrån liksom ljud, kamera till att rigga upp, fixa med lampor, stänga av, sätta på. Men det jag ska allra mest med att jobba bakom kameran är att sätta ånga på greenscreenen som vi använder. Det finns flera saker jag gör när jag inte är på Katatch och jobbar. En av de grejerna är till exempel att redigera. Jag brukar vanligtvis inte redigera jättemycket från just Katatch och Krabatens Nyheter. Men jag brukar göra mycket filmprojekt på fritiden och annat. Nästa vecka får ni möta fler unga artister från vår scen här på Katars. Till dess, Katars Katars. Slut för idag. Då ska vi koppla bort oss. Ja.